Hej och välkomna, mitt namn är Sven Usling och då ska jag prata om Aurora Operation Intercept, eller Nightwatch som den heter på svenska. Detta är en amerikansk direkt till videofilm från 1995 med Bruce Payne och Natalia Andreschenko i huvudrollerna. Men den har också Lance Henriksen och Corbin Bernstein i rollistan. Oh, how long until New York? How long do you want it to take? Den sistnämnda har två repliker innan han dör. Filmen handlar om Francesca, en rysk kvinna vars pappa blir mördad i början. Hon anklagar regeringen och 3 år senare ska hon hämnas. Hon använder sig av en elektromagnetisk puls för att få civila flygplan att krascha, samtidigt som hon stulit ett superhemligt bombplan. Allt för att hämnas på den som dödade hennes far. My name is Francesca Zaborzin, daughter of the late Alexander Zaborzin. This is a message to his murderers. My father was a great scientist, a man of dignity and principle. His dedication to your government was complete. He left his family and native Russia to serve your country because of his belief in its freedom and noble purpose. His only weakness was his trust in you. You had to disgrace him, to stain the Zaborzin name with a humiliating story of suicide. Bruce Payne får uppdraget att stoppa henne. Det jag gillar mest med sådana här filmer är att skådisar som Payne, som är mest känd som skurk i en massa mer eller mindre, ofta mindre, bra filmer, får en chans att faktiskt vara en hjälte. Han är en kompetent skådis, men det är mer än man kan säga om filmen i sig. Bill Stengel. The assistant secretary. I know who he is. Then you know he came over to Aurora from the agency. He's the only one with that kind of access to the computer. He gave us our flight profiles. Why would he set you up? You wanted your father's killer. And he fed me to you. He's trying to protect something. It's too simple, Francesca. It's a trick. Why do you think my father's alive? Maybe they faked his death. Been done before. You gain nothing by killing me or my family. Nothing. There'll be a full-scale air and ground assault here within a few hours. If I were you, I'd get the hell out of here, fly the plane. There's nothing they can do to stop it. Det är dåligt gjort och actionscenerna är fjantiga. Här har vi en scen där Bruce Paynes hjälte precis dödat ett gäng skurkar och hans kompis är hotad, men hans ammunition är slut. Istället för att ta en av skurkarnas vapen så väljer han att se på när kompisen blir dödad. Amy, just reach up. I can't reach. Goddammit. I can't make it. Go on without me. Reach, goddammit. Come on, Andy. Don't quit on me. Men mycket av spänningen utspelas i flygplan, med scener som aldrig, aldrig tar slut. Bingo. Okay, I'm not gonna catch it down here. Aurora 2, this is control. Come in, over. This one's for you, Andy. Thank you.
Som helhet är den dåligt gjord action-thriller, som mest bara är tråkig. Betyget blir en etta. Om ni tyckte om videon så tryck på gilla-knappen och prenumerera gärna. Om ni inte tyckte om den så kan ni lika gärna prenumerera ändå. Jag menar, hur stor chans är det att jag skulle göra två videos ni inte tycker om?